Hej och välkommen till Vepars Garage. Idag ska vi ta tag i min kollega Tims bil, för han har mycket irriterande meddelanden som kommer upp hela tiden i displayen. Och jag tror att det är många där ute som har samma problem. Och det är parkeringsassistans, service erfordras. Vad det beror på, kan ju ofta att det är en sensor, det kan ju också vara kablage eller någonting annat. Och för att veta vilken sensor som är trasig, då behöver man en felkodsläsare. Och då tänkte jag att vi skulle använda våran iCarsoft-läsare här då. Då ska jag visa även lite andra funktioner som finns i den. Så nu kör vi. Vi börjar med att öppna den här då. Ta ut kabeln här och själva felkodsläsaren. Sen har vi OBD-uttaget här under. Vi stoppar in den här bara. Och då får den här ström och startar. Men om vi börjar med att gå in här då för att läsa av för parkeringssensorerna. Så går vi över på Volvo. Versionslista, det är ju vilken mjukvara som finns i själva enheten här då. Så tar vi på VIN-identifiering. Får vi slå igång tändningen. Det gör det genom att köra in nyckeln här. Och så håller in startknappen då utan att trycka på bromsen. Så när halvljuset tänds så är den i läge 2 och tändningen i läge 2 brukar jag slå av ljuset då. Och bara ha parkeringsljus då för att spara lite på ström. Kommer vi hit, anger VIN-koden, trycker vi bara på enter. Så läser den ut VIN-koden från bilen. Då läser den ut VIN-koden och så trycker vi på F1 igen för OK. Här kan vi se att den har valt rätt bil. Går vi vidare med OK. Och så har vi snabbtest, autoskanning, kontrollenhet och service. Då vill vi gå på autoskanning. Se till att tändningen är påslagen, där är den. Och OK. Då skannar den igenom alla styrenheter som finns i bilen då. Och även läser ut felkoder som finns i dem. Så kan vi gå ner här då till PAM heter den. Parking Assist Module. Gå in där och läser felkod. Och då har vi där tillstånd, inget, bakre vänster yttersensor, allmän information, allmänt elektriskt fel. Och då kan vi också se här uppe då att det bara är en felkod på i den här styrenheten. Och då kan vi också trycka på F1 här för att läsa mer om exakt vad felkoden heter då. Och vad den visar på, vad det är som har hänt, vad det är som gör att felkoden sätts. Och i det här fallet då är att den inte får något svar från sensorn. Så att går man ner och kikar och läser igenom här kan man se vad som skulle kunna vara fel. Possible source, det är fel, dålig kontakt, kortslutning i jorden till parkeringssensorn. Så kan vi backa tillbaka här, då vet vi vilken sensor det är. Då kan vi gå bak och så ska vi kika på kablaget till den här sensorn då. Sen kan vi lyfta upp och kolla på kablaget till givaren då innan vi beställer en ny. Så här kan vi se då att kabeln har gått av. 3 kablar som ska in och en har gått av. Den har gått av väldigt, väldigt nära själva kontaktstycket också. Så det är ingenting vi kommer kunna reparera, utan här får vi byta ut kablaget då. Om man inte har delar för att kunna plocka ut stift och byta ut det. Så då. Men kablaget säljer vi också. Så att vi får helt enkelt hämta ett sånt. Så där nu har jag bara hämtat ett kablage och då ska vi ta och byta ut kablaget. Jag tror att vi kommer komma åt hela kablaget bara genom att lossa de här nedre plastmöttrarna då. Och så kan vi vika ner det så att vi kommer att ta bort det och sätta in det nya då. Det vi behöver göra det är att lossa kontaktstyckena här och få bort dem från sensorerna. Men jag tror att det är enklare att ta bort hela sensorn och göra det hela vägen och sen koppla in det på plats. Så man kommer åt att trycka lite här. För det, som sagt, det är fullt i skräp i kontaktstyckena så det går inte att trycka på spärren. Är det så att man är fel på en sensor då, så för att lossa den då tar du och trycker på utsidan. Du trycker den inåt. Och så har du en spärr ner till här och upp till. Så man får lyfta på då och samtidigt pressa in givaren sådär. Så kommer den ut. Så sitter kablaget och några låsningar. Så. Det är samma sak här. Pressa givaren in. Lossa på spärrarna. Ska man bara byta givaren då så skakar man ur skräpet som är i här då. Och får lossa kontaktstycket så. Nu tar vi loss alltihopa här. Så nu ska vi släppa på, nu har vi fått loss alla givare, eller alla sensorer. Och har sista
kontaktstycke kvar där i änden av kablaget. Den sitter påskjuten här uppe då. Sitter fast på en hållare. Då är det bara att dra isär den. Så här har du ett kontaktstycke som sitter fast påskjutet uppe här på en hållare. Så att det vi ska göra är att pressa in den här låsningen och dra isär det då. Men det kommer jag behöva båda händerna till. Det gick lättare än vad jag trodde. På motsvarande del då sitter det en spärr på. Så du trycker ner och för att dra ur. Här har man möjlighet som sagt så kan man ju prova laga. Jag tycker att den är lite för långt in för att det ska kunna gå att laga den då. Så vi byter ut det här. Och här är det bra att tänka på att lägga givarna i den ordning de ska sitta. Så att de hamnar rätt. På just den här modellen tror jag inte det spelar någon roll vart de hamnar sen. Men andra bilmodeller vet jag då kan det spela roll för vissa är vinklade och så vidare. Så då kan det vara bra att lägga dem i rätt ordning då. Där har vi torkat av de här lite grann bara. Så jag går och spolar de här med lite vatten också. Så där då kan vi sätta tillbaka de här små tätningarna efter de har blivit rengjord. Så se, kan vi ta ut det nya kablaget här. Men det går ju bara att sätta på ett sätt. Så då kan vi börja montera det nya kablaget. Klickar i den där. Sensorerna klickas ju bara tillbaka i sina hållare. Nu kan vi skicka på. Skicka sensorn här då. Och så ska vi sätta tillbaks kontaktstycket där det satt såklart. Då lyfter vi tillbaka stötfången här då och så skruvar på de här plastmuttrarna igen. Funktionstest. Så där har vi fungerande parkeringssensorer igen. Är det så att det hade varit en sensor som hade varit trasig här då och inte själva kablaget som vi såg ganska snabbt, så kan man ju prova med att flytta den mellan två olika platser och se om felkoden även flyttar med då till den platsen. Kablaget och parkeringssensorer och iCarsoften då, som vi använder för att läsa ut felkoden hittar du såklart på vparts.se. Tack för att titta. Ha en bra dag.